32-11 eller 52-19 eller 52-20. Du kastar en tärning tre gånger. Bestäm sannolikheten att du får 6-6-6. Okej. Okay. Så. Vi säger så här. 6. Ej 6. Andra. Där har vi 6. Ej 6. 6 där. Ej 6. Det tredje. Tredje lite. Så 6 fortfarande. Ej 6. Sen 6 där. Ej 6. 6 där. Ej 6. 6. 6 där. Ej 6. Okej. Och du skulle få en sjättedel där. 5 sjättedelar där. En sjättedel där. En sjättedel där. Det är jätteviktigt bara när ni har så här många, så skriv bara den som ni behöver. Ni behöver inte skriva allt. Så till exempel nu då, sannolikheten att vi får, att det är en 6, 6, 6, 3 6-or. Det betyder vi pratar bara om den här grenen. Okej, okay. Så har vi en sjättedel. Multiplicera med en sjättedel. Multiplicera med en sjättedel. Och då har vi en 216 delar. Eller 0,46. Nej, 0,0046. Eller 0,46%. Det har vi gjort innan. Och den andra pratar vi om 3 A6-or. Här är det. Nej, inte 6, inte 6. Ja, 3 A6-or. Då pratar vi om den här grenen. Alltså 5 sjättedelar där, 5 sjättedelar där. Så egentligen, jag skulle kunna göra så här. 5 sjättedelar multiplicera med 5 sjättedelar multiplicera med 5 sjättedelar. Eller 125, 216 delar. 16 delar. Så vi har 125 dividerat med 216. Så har vi 0,579 eller 57,9%. Det kan man säga också 58%. Så ni behöver inte skriva alla de här, ja, 5 sjättedelar där och sådana. Därför ni behöver inte den. Det beror på vilken fråga. Så bara 6 år så följer vi längs vägen, grenarna där. Och sen inte 6 år, alla 3. Men om det kommer några frågor som är lite mer komplicerade, så naturligtvis ni måste göra det också. Ni måste skriva alla sannolikheter. Men i det här fallet behöver vi inte skriva.